Löfström hittar rätt. Kalle Löfström. Det är svårt för Luge nu, så nu vet de att Kim vill avgöra. De kommer lite längre fram, men sen så kommer hans ännu bättre assistspel fram istället. Som här. Han har gjort det jättebra på linjen också, Kalle Löfström. Alltid. Man kryper ihop bollen, vill ha bollen och är tydlig att det finns läge alltid på linjen. Tillbaka till 7-6. Simon Jeppsson, han fintade, tog den på Jonathan Svensson och Persson räddar. Står ju bara där Persson. Bra gjort av Klick på domaren, men han låter han få sina 3 sekunder, för det var ändå ett okej läge. Här är det öppet, hinner Chava dit där, det gör han inte. Anton Hallbäck skulle stoppas. Det går inte den gången i 29-27. Helt rätt i Ystad nu. De vågar vara bollen. Sen så medan bollen flyttas så är det tid. Och hinner de flytta sig denna gången är de rätt för att ta en styrmefaul också.